Jag har nog alltid vetat att jag ska bli kock. Sen jag var liten kille har jag vetat det. Matlagning för mig betyder ju såklart mycket. Det är det som jag har valt att ägna all tid åt. Och jag tycker det är förbannat roligt. Jag inspireras mycket i min matlagning av matens historia och den anrika maten. Tycker om att titta i gamla kokböcker och göra kanske nya moderna tappningar. Men det ska ändå alltid finnas en känsla av ett gammalt arv i det. Om man kan dra på den att mat kan vara konst så försvinner det. Det äts upp och det är borta och det kommer aldrig komma igen. Och det kan locka mig lite. Jag var med i finalen förra året och i år har jag väl kanske en annan... Jag har en lite annan känsla kring det. Jag tror faktiskt att jag är lite mer avslappnad. Det ska bli kul att göra den här grejen igen och jag ska kämpa stenhårt för att vinna det. Så jag är klar med det så att jag har bockat av den grejen.